Ska vi se. 305, då är den träbit och den har bara 15% kvar av den mängd KL14 den hade när trädet dog. Det kan man mäta på olika sätt eller beräkna. Man vet hur mycket sådana levande träd ska ha. Och även levande människor. Allting som innehåller kol. Man vet vilket förhållande det ska vara mellan de här två isotoperna. Det vanliga kolet heter KL12. Det är det stabila kolet. Men så finns det den här radioaktiva isotopen som är väldigt användbar just när man ska bestämma ålder på vissa saker. Nu ska vi se, nu håller den på här och bråkar med mig. Okej, så det innebär att vi har bara 0,15% kvar av det vi hade från början. Så N är 0,15 av N0. Det innebär att vi kan skriva vår ekvation på det här sättet. Och sen så kommer den här faktorn upphöjt till, och T är det vi ska räkna ut. Och T halva är 5730. Och eftersom vi har N0 på båda sidorna kan man ju dividera med N0 så faller den bort. Och sen så logaritmerar man. 0,15 ska vara lika med log en halv T upphöjt till 5730. Och den här kan du använda en logaritmlag, den här LG A upphöjt till P är lika med PLG A. Det är en logaritmlag. Så den använder vi här, så då har vi T genom 5730 är lika med LG en halv. Pennan är helt slut nu. Helt slut. Så tiden vi söker, den är 5730 gånger log 0,15 genom log en halv. Och det där kan vi räkna ut. Eller ännu bättre, man kan titta i facit. Om man är riktigt lat som jag är just nu. 3,05. Om man logaritmerar de här grejerna så får man att det blir ungefär 15 700 år. 15 700 år.